Nästa låt som jag ska spela, och jag ska lägga lite text på den också, och det är en gammal melodi, alltså den är ända från 20-talet faktiskt, och det är alltså Fats, inte Fats Domen utan Fats Waller. Och Fats Waller, han var prästsonen, heter Thomas Fats Waller, och var Charlie Normans inspirationskälla. Och de här pianisterna, de är liksom för grundspianister till de här pianisterna som finns idag. Man har hämtat alltså inspiration från just de här, exempelvis då Fats Waller. Och här så ska jag släppa lös lite grann i ett medium tempo med att sjunga och göra Fats Waller Ain't Misbehaving på ett härligt jazzigt sätt. Sådär, där tonade Ain't Misbehaving bort.